Vi har ett ärende till som är sammanträdestider för 2019-2020. Det är alltså två kommande åren. Och en sammanfattning är att sammanträdestider för den politiska organisationen ska fastställas av respektive politisk instans. Förvaltningen har tagit fram ett förslag på sammanträdestid 2019-2020 för kommunstyrelse och fullmäktige. Planeringen av sammanträdesdagar utgår från ärendeflödet mot kommunfullmäktige. Hänsyn har tagits till kommunens budget- och uppföljningsprocesser. Och sammanträdena planeras enligt följande upplägg. Kommunfullmäktige sammanträder onsdagar klockan 18.30. Kommunstyrelsen sammanträder onsdagar klockan 08.00. Kommunstyrelsen till utskott sammanträder veckan före kommunstyrelsens möte. Utskottet för lärande omsorg tisdag klockan 14. Samhällsbyggnadsutskottet onsdag klockan 08.00 och allmänna utskottet onsdagar klockan 14. Kommunens två myndigheter har fastställt sina egna sammanträdestider. Kommunstyrelsen och kommunfullmäktige sammanträde beaktas vid mötesplaneringen. Och sen finns det en förteckning då på förslag på datum, och den ska jag inte läsa, utan den finns i handlingarna då. Och det är då kommunstyrelsen som föreslår alltså att vi ska godkänna det här förslaget till sammanträdestider som då är i handlingarna. Kan vi anse att ärendet är föredraget? Ja. Svaret är ja. Jag lämnar ordet fritt. Det här har normalt slitit lite på olika instanser, så vi hoppas att det ska vara intäkt på ett bra sätt och inga felaktigheter i det. Ingen som vill yttra sig då anser vi att överläggen är klara, och då frågar jag om vi då kan, som kommunstyrelsen säger, godkänna det här förslaget. Ja. Svaret är ja. Och det var sista punkten på vårt möte, fullmäktigemöte ikväll. Vi ska påminna varandra om att vi har ett kommunfullmäktige till i denna konstellation, en gamla fullmäktige som nu kommer att tjänstgöra för sista gången den 10 oktober här också i kulturen. Och efter det sen så träder det nya fullmäktige in, och det första sammanträdet för nya fullmäktige är den 17 oktober. Och då är det i huvudsak, om jag kommer ihåg rätt, tre saker som ska avhandlas. Det är val av fullmäktigespreside. Det är val av valberedning, och det är val av revisorer. Så det kommer då naturligtvis politikerna här att samråda kring de här frågorna, så att det finns förslag framme till det fullmäktigemötet den 17 då. Men först ett möte den 10 oktober. Jag ber att få tacka för visat intresse och slå den klubban i bordet och avsluta sammanträdet, och notera att klockan är 19.47 är den ungefär. 19.19, förlåt. 19.19. Den kunde bryta ut. 19.19. Tack Agneta, och tack ni andra.